Jag tror att vi människor är sökare livet igenom. Vi längtar så efter mening, lycka, kärlek, gemenskap och funderar på hur vi ska leva vårt liv så att det inte passerar meningslöst. För några år sedan så gav jag mig av på resa genom Europa och vi kom ner till Österrike, ett så otroligt vackert land. Tidigt på morgonen så vaknade jag i ottan och jag gick ner för trappan ut ur huset. Och det som då mötte mig var hänförande. Jag såg de oändliga bergsmassiven. Jag såg solen gå upp i horisonten, det oändligt vackra i naturen och skapelsen. Och jag blev så tagen. Och så tänker jag att Gud, du kanske är vår djupaste längtan bortom mening, lycka, framgång. Som det står i Saltaren, som hjorten längtar efter bäckens vatten, så längtar min själ till dig och Gud. Och tänk om det är just det som är vårt hjärtas allra djupaste längtan.